Nu sitter vi i en gammal amerikansk skolbuss. Det gör vi. Vi ska åka 1 timme ungefär för att ta oss till en sån här... Alltså det är väl mest som en liten hoop typ som man kan åka till andra ställen ifrån. Så där ska vi ta en båt över till den här ön som består av 2 vulkaner. Det skulle bli rätt sjukt. Ska vandra upp för en av dem. Och nu tror vi att de kommer nog sätta igång musiken snart, för det har de alltid. Jättehög musik har de alltid på de här ställena. Och bra musik. Ja, det är så här latino-vibes liksom. Ja, alla bara diggar. Ja, men här ser man lite, så ser det ut liksom. Och så har den väldigt färgglad utsida. Ja, den här är den klassiska gula. Ja.